Han har någon sig sagt hur söt du är. What do you see? What do you feel when you look at me? I can tell when love is falling apart. Where do we go from here? Jag vill bara testa en grej. I asked you to leave a man, but I want you to stay. I need you to hear what I mean and not what I say. Please don't go. I need you now. Please don't go. I need you here tonight. Please don't go. Jag trodde att du... Jag trodde att du gillade mig på riktigt. Jag såg ju hur det gick för Simon med Wilhelm, men jag kan inte tänka mig att det var... Jag är inte Wilhelm, okej? Okay? Jag är inte det. What do you see? What do you feel when you're close to me? Do you feel the same or nothing at all? Jag tycker inte att du är världens första människa.